pounds. Oh, the one on the ramp. We'll hook down here. Did I throw one? Open it. Linus, fire. Det kommer från Dass. Ja, han dör nu. Är du så kul, André? Ja. Vigge är borta i halvlunda rummet mot Aquarius. Va? Den köttar mig, vad fick han? Nej. Den bakom mig. Jag tar väl ett antal kapkan. Jag får biljard på fingrarna. Det är hård. Which bad? Första Victor nu där i stället. Du har mött matta. Göt Linus. Det är rank tycker jag är helt okej. Det är annars som gör det. Även mer än det. Och var försiktig så att du blir... Flashar. Vem ser att sitta där som hittar? In och planta. Planta. Var plantar du? Den där var planta. Wow. Vem är det som håller på att gå framför mig? Det var jag. Inte han. Nej, jag håller på att döda dig så många gånger. Jag bara... sköt såhär silklar runt ditt huvud typ. Blir inte arg.